Tjupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tycker jag skicka iväg till en person med Lukas. Tjena Lukas, tack för att du ska få en liten speciell hälsning och överraskningshälsning här på min YouTube-kanal. Jag hoppas att du gillar mina videos som jag lägger ut också och att du är bra kingen och jag menar att du får en fantastisk trevlig dag just den här dagen faktiskt. Och ta väl hand om dig, sköt om dig. Så syns vi i nästa video. Kick it out. Hej då.